Välkomna tillbaka. Svenska folkets engagemang är avgörande för vår försvarsvilja. Hur ska samhället engageras i totalförsvaret? Vilken roll spelar skolan? Och vad kan vi lära av andra? Det handlar det här passet om. Och jag vill börja med att lämna över ordet till Sveriges minister för civilt försvar, Carl-Oskar Bohlin. Välkommen. Ers majestät, eders kungliga högheter, ärade gäster. Jag är tacksam för publiken här idag. Men den egentliga publiken för detta tal är så mycket bredare. Den är hela Sverige, hela totalförsvaret. Det är allmänmänskligt att vilja se tillvaron som man önskar att den vore, snarare än hur den faktiskt är. Tillgången till krigets och terrorns grymhet är mer ofiltrerat lättillgänglig än tidigare så snart vi tar upp våra telefoner ur fickorna. Men trots denna omedelbara närvaro så tycks våra mentala försvarsmekanismer fortfarande låna många slutsatsen att allt det där händer någon annanstans. Där, men inte här. För en nation som har haft freden som angenäm följeslagare i snart 210 år är tanken på den som en orubblig konstant i tillvaron bekvämt lättillgänglig. Men att vila i denna slutsats har blivit farligare än på mycket lång tid. Många har sagt det före mig, men låt mig göra det med ämbetets kraft, mindre inlindat och med en osminkad tydlighet. Det kan bli krig i Sverige. Jag vill inte i första hand vädja till din rädsla, men däremot till din lägesuppfattning. Jag försöker öppna en dörr. En dörr inte sällan blockerad och belamrad med livets alla vardagliga krav, utmaningar och prövningar. En dörr som för många svenskar kanske har varit stängd i ett helt liv. En dörr till ett utfallsrum som möter oss med portalfrågan: vem är du om kriget kommer? Det Putin aldrig förstod, det var att han sparkade in denna dörr hos varje ukrainare redan 2014. Det ukrainska folket hade vid tiden för den fullskaliga invasionen i februari 2022 under 8 års tid individuellt och gemensamt formulerat sitt svar. Nämligen, vi är ett folk och ett samhälle som kommer möta totalt krig med total motståndskraft. Och det var också vad man gjorde. Den ryska angreppsmakten fick möta hela det ukrainska samhällets enade kraft. En sådan ansträngning kan bara göras snabbt nog om det stora flertalet är medvetna om läget och förstår vad som står på spel. Samhällelig motståndskraft kräver just det. Medvetenhet om läget. Medvetenhet hos den enskilde medborgaren, arbetstagaren, företagaren och befattningshavaren i offentlig förvaltning. Men det räcker inte med att bara umgås med frågan. Civilt försvar är inte primärt en seminarieövning. Medvetenheten måste omsättas i praktisk handling. Åtgärder som faktiskt höjer tröskeln. Och alla måste förstå att i det läge vi befinner oss kan tid vara vår dyrbaraste icke-förnybara resurs. Om någonting håller mig vaken om nätterna så är det just att det går för långsamt. Nej, allt är inte färdigutrett. All ny lagstiftning är inte på plats. Och all finansiering i förhållande till definierad målbild är inte heller fastlagd. Men uppbyggnaden av totalförsvaret är inte ett projekt som väntar på slutbesiktning innan driftsättning. Ingen har mandat att vila på stället i väntan på andra. Alla har mandat att planera, att öva, att vidta åtgärder som höjer uthålligheten inom sitt respektive ansvars-
område. Underlåtenhet att agera är inte tillåtet modus operandi. Men jag vet ju inte vad jag ska göra, hör jag ibland någon säga. Låt mig då svara med några motfrågor. Är du ledande befattningshavare i en beredskapsmyndighet? Bra. Har ni byggt er krigsorganisation? Har ni definierat vilken verksamhet som måste respektive inte måste upprätthållas vid höjd beredskap? Har ni säkerställt efterlevnad av säkerhetsskydd och nödvändig tillgång till alternativa ledningsplatser? Har ni fungerande samverkan med resten av sektorerna? Har ni slutit erforderliga avtal med frivilliga försvarsorganisationer för att kunna bemanna tillkommande uppgifter vid höjd beredskap? Om inte, sätt igång! Är du kommunalråd? Bra! Är krigsorganisation, trygghetspunkter, nödvattenplan, redundant försörjning av livsmedel, värme och el säkerställt till era omsorgsverksamheter? Har ni en fungerande frivillig resursgrupp? Om inte, sätt igång! Är du arbetstagare? Bra! Har du frågat din arbetsgivare om hur din roll i arbetsplatsens krigsorganisation är tänkt att se ut? Har du funderat över vilka kritiska beroenden i din vardag du behöver kunna hantera för att fortsätta arbeta under svåra omvärldsförhållanden? Om inte, sätt igång! Är du privatperson? Bra! Har du tagit ansvar för din hemberedskap? Har du funderat över om du har tid över att gå med i en frivillig försvarsorganisation? Om inte, sätt igång! Om ni inte har börjat så ligger ni efter. Om ni inte vet hur kan ni antingen fråga MSB eller någon som redan har börjat. Svårare än så är det inte. Också regeringskansliet måste höja tempot. Det som kan göras snabbt ska göras snabbt. Inget ska i onödan dras i långbänkar och där vi kan ta genvägar ska vi göra det. Good enough imorgon är bättre än perfekt om 5 år. Och det här måste vara ett perspektiv som genomsyrar all det arbete vi just nu bedriver. Sen vi klev in på Försvarsdepartementet har det varit viktigt att försöka bryta ut delmängder ur stora arbeten och lägga dem i snabbspår för att se till att förmåga kan växa till här och nu. Ett sådant tydligt exempel är civilplikten. Samtidigt som vi tillsatt en omfattande genomlysning av hela samhällets personalförsörjningsbehov vid höjd beredskap har vi brutit ut sektorer där det finns förutsättning att gå snabbare fram. Sagt och gjort, beslut om att aktivera civilplikten är nu fattat och under året påbörjas vidareutbildning för civilpliktiga inom räddningstjänsten och därefter inom elförsörjningsområdet. På samma sätt arbetar vi nu med försörjningsberedskapen. Ett gigantiskt återtagande som varken är finansierat eller färdigutrett i alla delar, men där vi ändå har valt att börja genom snabbspårsuppdrag till MSB och Tillväxtverket för att också möta det stora engagemang som finns i näringslivet och där det på goda grunder funnits en frustration över statens trögrörlighet i frågan. Det kanske låter krasst när jag säger det, men om jag blir kritiserad för att vi har kortat ner remisstider och liknande steg av beredningsprocessen så kan jag leva med det. Alla måste internalisera att läget är ett annat än det vi är vana vid i det här landet. Världen möter en säkerhetspolitisk utveckling med större risker än sedan andra världskrigets slut. Vi står med Ukraina, med våra allierade, med den regelbaserade världsordningen och vi gör det i akt och mening som en av demokratins arsenaler. Allt detta kommer kräva mer av oss än tidigare och det börjar med insikten om att Sverige är allas vår sak att försvara. Och låt mig därför avsluta där jag började med dörren jag försöker öppna. Det kan låta mörkt och dystopiskt men se det hellre tvärtom. För de allra flesta så är vårt land inte ett hotellrum som man kan ha eller mista. Inte ett generiskt stycke mark utan samhörighet. För de allra flesta av oss så är detta vårt enda och riktiga hem. Den skärv av jordytan
som vi vill lämna till våra framtida generationer i intakt och bättre skick än vi fick ärva den. Att försvara allt detta, vår ordning, våra friheter, våra demokratiska ideal, det är vad allt handlar om. Och i denna insikt behöver vi alla nu växa under uppgiftens allvar. Tack. Tack för det. Jag vill börja med att säga att här finns det också möjligheter att ställa frågor, och då tar ni plats vid mikrofonen i mittgången där uppe i trappen. Du lyfter samhällelig motståndskraft som är viktig och som kräver en medvetenhet hos oss alla. Medvetenhet om det säkerhetspolitiska läget. På en generell nivå, hur skulle du beskriva vår medvetenhet idag? Tilltagande, men inte god nog. Det kan man ju tolka lite hur man vill, men hur illa eller hur gott är läget? Ska vi från 1 till 10 gå och beskriva det här? Nej, men man kan konstatera, och jag har konstaterat det många gånger tidigare, att det har alltså passerat ett helt andra världskrig i tid sedan vi sa att vi skulle börja bygga upp det civila försvaret. Och ett antal bra saker har gjorts, men det går för långsamt. Och precis som försvarsberedningen i 8 partiers enighet konstaterar, så är nu tid för handling. Men det kräver också medvetenhet hos alla systemets aktörer. Och den har alla vi som är en del av totalförsvaret också ett ansvar för att skapa hos våra medmänniskor. Man kan ändå fundera över att om inte ett fruktansvärt krig i vår omedelbara närhet räcker för att väsentligt höja vår medvetenhet, vad behövs då mer? Det korta svaret är att det måste räcka. Därför att vi får förmodligen inte en andra chans, utan vi har en tid här och nu där vi kan vidta strategiskt viktiga åtgärder för att stärka vår motståndskraft inför en framtida utveckling som av allt att döma är väsentligen mer osäker än den vi har bakom oss. Kan det vara så att medvetenheten kanske ändå finns, viljan finns, men samhället har inte fångat upp det här, har inte liksom kanaliserat den? Till stora delar tror jag att det är så. Och det är därför det är så viktigt att alla aktörer i systemet förstår att de är aktörer i totalförsvaret. Att alla myndigheter internaliserar detta. Vi har ju nu sedan ett år tillbaka den här strukturen för civilt försvar på plats med civilområdesansvariga länsstyrelser, med sektorsansvariga myndigheter. Men det handlar till syvende och sist om att de här slutsatserna måste dras också av kommun- och regionpolitiker, och frågan behöver prioriteras högt. Och arbetet med att återuppbygga det civila försvaret prioriteras mycket högt i den nuvarande regeringen. Och det är naturligtvis vår förväntansbild att det också sipprar ner i myndigheter och hos andra aktörer i samhället. Man får väl ändå anta att det inte är någon myndighet, ingen kommun, ingen region som inte tycker att det här är viktigt. Som inte tycker att det är värt att försvara Sverige. Åtminstone i så fall försvinnande få. Hur ska man liksom förstå den här saktfärdigheten om vi nu förutsätter att man egentligen tycker det är viktigt? Vad är din tolkning? Jag tror att man ska förstå den som att man inte hittills under den här processen riktigt har sett hur allvarlig situationen har varit. Alltså det som har givits uttryck för i tidigare tal här under dagen om att den fullskaliga invasionen var en ögonöppnare för Sverige, även om vi har sett det här skeendet under mycket, mycket längre tid. Det vill säga, poängen med mitt tal och poängen med det regeringen försöker signalera till myndigheter och aktörer i systemet är att man behöver komma ikapp i förhållande till var någonstans vi befinner oss. Alltså i förhållande till hur det säkerhetspolitiska läget faktiskt ser ut. Innan vi släpper på frågor från publiken, en sista fråga från mig. Vi ska strax få höra hur man har angripit den här frågan i Lettland, där man har infört totalförsvar som ett ämne i skolan. Vad tänker du om det? Är det ett initiativ Sverige borde följa efter? Att det är en oerhört bra idé, och det är någonting som regeringen redan har fattat beslut om. Det vill säga, vi kommer från och med 2025 ha detta i läroplanen för gymnasiet. Kunskap om NATO och totalförsvarskunskap. Vi har samtidigt också tillsatt en utredning för att se över möjligheten att ta in detta även i grundskolans läroplan. Just därför att det är viktigt att man är orienterad naturligtvis i
Sveriges huvudsakliga säkerhetspolitiska doktrin, men också medvetenhet om hur totalförsvaret ser ut och ytterst vilka anspråk det ställer på mig som individ. För i botten för allt detta finns naturligen försvarsviljan och totalförsvarsplikten. Och den behöver medvetandegöras på ett ännu tydligare sätt än det som MSB redan idag förtjänstfullt gör när man skickar ut en broschyr till varje 16-åring och informerar om totalförsvarsplikten. Det här behöver finnas med som en del av vårt utbildningsväsende.